Laxå snabblåssystem är väldigt snabbt enkelt system, vilket gör att du byter byggnation på runt 15 minuter just för att tillgodose kundens behov, som är väldigt växlande idag. Systemet är uppbyggt så tillvida att det styrs helt hydrauliskt med låsning och skifte av byggnationer. I vårt uppdrag som det är idag så använder vi fastflak, kranflak utan tipp och kranflak med tipp. Vi har även lastväxlarkrok och till den har vi grusbaljor och maskinflak. Byte av byggnation är snabbt enkelt. Väljer du en relativt plan plats, du stannar bilen, startar hydrauliken, löser upp, hissar upp. In med ben, kör ifrån, kör under nästa, hissar upp, kopplar från benen, sänker ner, kopplar ur. Kör iväg på nästa uppdrag. Fördelarna med systemet är när man kan det fullt ut så gör du ett skifte på mellan 12 och 15 minuter. Det gör ju att du är väldigt flexibel gentemot vad du har för körning under dagen. Du kan till och med skifta byggnation upp till 3 gånger om dagen. Idag har vi 5 liknande bilar med detta konceptet och det innebär ju att de är utspridda på 5 olika orter och då är vi väldigt flexibla i den södra delen av Sverige.